Tjena och välkommen till Kullerbergs YouTube-kanal. Vi har någonting från Train Station Brewery. Det är en The Hoppy One IPA. Och som ni kanske inte visste så är Train Station Brewery, så ligger den i Knivsta in Sweden. Och Knivsta ligger väldigt nära Uppsala. Ja, där står det. Made in Knivsta. This beer is not lagom. Detta är en ljus, ofiltrerad India Pale Folk Ale. Med mycket tydlig humlekaraktär som har inslag av tropisk frukt och citrus. Så. Ska vi se om det kanske står vilka humlor de har. Nej. Om du verkligen inte gillar öl, köp något annat, skriver de. Mm-hmm. Då hoppas jag att den här smakar gott då. Om de lever upp till det också. Som sagt, det är en 3,5% där. Det är en IPA. Jag skulle säga att det är en Session IPA. Möjligtvis India Session Ale. En väldigt låg sådan, 3,5. Jag har inte höga förväntningar eftersom att det är en 3,5%. Och alltså, det krävs väldigt mycket att alltså man behöver mycket balans i smakerna. För att det är en väldigt låg alkoholhalt, och då är det svårt att få fram alltså en Session IPA som man typ tycker om. Men det kan vara gott. Eftersom att, ja, en Session IPA bör inte vara under 5%. Bör inte vara. Vi testar. Oj, där flög kapsylen ner till grannen. Det gör inget. Det är första gången det händer. Jag ska se om det finns något skrommel i botten här. Eller är den så här ohazy? Ja, det är den visst. Jag ska bara ta ett foto på den här eftersom att jag inte har druckit den förr. Så det kan vara lite kul att ta en sån. Okej. Som ni kan se, väldigt klar i färgen. Jättemycket bubblor. Super, super kolsyrad. Väldigt klar. Lite grumlig, lite hazy i på toppen här. Så den är ju inte helt, helt klar. Men den är väldigt, väldigt klar ändå. Skummet ser ut som... ja, det är inte så tjockt. Det är ganska så skummigt av sig. Men det kan vara trevligt ändå. Jag doftar. Jag får inte in så mycket dofter. Jag får mer in så här pilsner dofterna. Maltigt. Vete, malt. Karamelliserad malt. Jag får inte in några hops. Jag får knappt in några hops. Någon bitterhet finns där. Det doftar som en trevlig, trevlig lager skulle jag vilja säga. Den doftar som en pilsner, den ser ut som en pilsner. Färgen är som en pilsner. Jag smakar, skål. Eller förresten. Ja, men jag smakar, skål. Den smakar som en pilsner. Helt klart. De borde kalla den här för en pilsner. Jag är lite besviken. De borde kalla den för en pilsner. Däremot så har den rätt så skön väska. Det har den.
Men det kan en pilsner också ha. Den kan ha en skön väska. Den har mycket maltkropp. Den har lite tallbarrsmak. Den har lite... Men den är mycket malt och brödig och knäckebrödssmak. Som en pilsner liksom. Men den har lite mera bäska än en vanlig pilsner, det må jag säga. En jävligt god pilsner, men en jävligt dålig IPA. Så hade jag velat... Ja, det är så jag uttrycker det. För att det är ingen bra IPA alls, men den är jävligt god för att vara en pilsner. Så hade det stått pilsner på den här, och en 3-5, så hade den här fått mycket högre betyg än vad jag kommer ge den. Prismässigt så vet jag inte riktigt vad den gick på. Flickvännen som har köpt den. Men jag kan tänka mig att den går på runt 20 spänn. 22, 23 kanske. Det får inte kosta mer. För då är det rån. Det är rån på folket. Men den smakar som en pilsner. En riktigt bra pilsner skulle jag vilja säga. Bra bäska. En kall, den här ska man dricka kall. Så här kall, riktigt kall, kall pilsneröl. Eller en lager, välhumlad lager. Men the Hoppy One IPA, nej. Jag skulle bli jättebesviken om man var liksom 18 år gammal, åker till ICA. Så hittar du den här och du bara, wow, en IPA, det här vill jag testa. Och så testar du den. Och det här blir din... Det här blir liksom din entré in till IPA-världen som du bara, men fan, den smakar ju precis som vilken fulöl som helst. Det här är ju en fulöl, varför ska jag betala 22-23 spänn för den här när jag kan köpa en fulöl för 10 spänn? Det är lite så jag resonerar nu. Men den är godare än 10 spänn. Hade den kostat 14-15 spänn och det var en pilsner så... Skulle jag kunna ge den här kanske en 3,5. Men nu, nej, jag kan inte ge den här mer än en 2. Den får en 2 av 5. Det tycker jag är lagom. Och det är lika med 4 av 10 i betyg. För att den får inte heta IPA om den smakar så här lite. Det är för lite fruktighet. Visst, den har en bäska. Men det är jävligt svårt. Det är en session. Det är en session på 3,5. Alltså det är alltså... En session på 3,5. Det krävs jävligt mycket jobb om man ska få med så mycket smaker som en riktig session behöver. Och att det ska vara en IPA då. Det borde stå session på den här i sådana fall. Inte bara IPA. Men det här är en väldigt light session. Snarare en pilsner. Det är inte ens en session. Ja, nu ska jag sluta gnälla om det. Ja, den får en 4 av 10. Det var allt för mig. Ha det bra. Hej då.